Så vi välkomnar ut Killebäcksskolan 9C med bidraget Undervattens vulkanenergi. En stor applåd! Talet ni ser på skärmen är så många ton koldioxid USA släpper ut under ett år. 840 miljoner ton koldioxid. Detta motsvarar ungefär en fjärdedel av det årliga utsläppet vi har på vår jord. Detta motsvarar också 16,4 ton koldioxid per person i USA under ett år. Dessa extrema koldioxidutsläpp påverkar vår miljö negativt och klimatförändringarna är ett faktum. Just nu är de enda naturliga resurserna som vi använder oss av solenergi, vind- och vattenkraft och en del jordkraft. Men tänk så hade vi kunnat ta tillvara på ännu fler av jordens alla resurser. Från undervattensvulkanerna kan man utvinna enorma mängder energi. Ändå tar vi idag inte tillvara på dessa. Men vi har lösningen på detta problem. Vår idé är nytänkande eftersom att vi har utvecklat Islands användning av deras vulkaner. Detta kallas geotermisk energi. I Atlanten så finns det en lång bergskedja som sträcker sig från Island till Sydpolen. I den här bergskedjan så finns det undervattensvulkaner. De ligger på ungefär 2000-3000 meters djup. Enligt våra uppskattningar så kommer en vulkan kunna generera energi till hela Washington DC under 5 år. Om vi då skulle använda oss av 5 stycken vulkaner hade detta kunnat räcka till cirka 1/3 av Sveriges hushåll under 5 år. Med vår produkt tar vi tillvara på vatten med högt tryck och ånga som värmen från lavan i vulkanen orsakar. Vattnet och ångan sätter fart på turbiner inuti cylinderformade rör. Bakom turbinerna sitter generatorer som är kopplade till var och en av turbinerna. När turbinerna sedan utsätts för det höga trycket och börjar snurra kommer dessa att generera el tillsammans med generatorerna. Och på så sätt kan vi utvinna el ifrån vårt kraftverk. Denna el leds sedan vidare med supraledare till transformatorer som vi har placerat bakom generatorerna. Vi använder supraledare eftersom att de knappt har någon resistans överhuvudtaget. Och vi kan då använda nästan 100% av den energin vi har genererat. För att resistansen ska bli låg har vi satt en transformator efter generatorn eftersom att denna höjer spänningen. Då krävs det lägre ström för att överföra samma effekt. Och detta gör att det blir mindre uppvärmning och mindre energiförlust i ledningen. Från transformatorn går en supraledare som kommer att ligga på havets botten. Rören är mycket smala och tar inte alls stor plats. Därför kommer inte att djuren i vattnet att påverkas av dessa rör. Och rören är även isolerade, vilket innebär att elen inte kommer komma i kontakt med varken vatten eller djur. Supraledaren leds under vatten till närmaste landområde som är Nord- och Sydamerika. Avståndet från vulkanerna till dessa områden är cirka 100 mil. Det är knappt en resa till Stockholm tur och tur. Vi tänker att vi ska sälja denna uppfinning till Amerika. USA är som sagt en av världens största miljöbovar. Den mittatlantiska ryggen ligger nära både Syd- och Nordamerika. Därför tänker vi att stor del av den el som produceras på vårt kraftverk ska transporteras till just USA. Om USA börjar använda vårt kraftverk så kommer stora delar av världens koldioxidutsläpp att minska. Dessutom är USA ett land med väldigt mycket inflytande på andra länder.
så vi tänker att andra länder också kommer använda vår idé. Detta kommer minska koldioxidutsläppen drastiskt och vi kommer inte öka den förstärkta växthuseffekten. Vår idé kommer att generera förnybar energi eftersom att värmen och trycket från vulkanerna aldrig kommer att ta slut. Därför blir detta ett koncept som är bra att investera i. Undervattensvulkanerna har en säker framtid och ger ett stort energitillskott. Och eftersom att energikällan både är oändlig och förnybar är den mycket bättre och miljövänligare än fossila bränslen och kärnkraft. Kostnaden för kraftverken är en engångsavgift, eftersom endast uppbyggnaden av dessa kräver investeringar. Dessutom kommer det inte behövas några arbetare på plats ute i havet när kraftverken är klara. Maskinerna sköter sig själva eftersom att turbinerna, generatorerna och transformatorerna är igång hela tiden. Detta gör så att vi utvinner el 24 timmar om dygnet. Denna el leds sedan vidare till land där den tas hand om och skickas ut till hushåll. På en elcentral kommer det finnas både datorer och personal. Det är de som har koll på kraftverket och funktionerna. Men det är även de som märker ifall några reparationer behövs. Vi ser att det kommer skapas många nya jobbmöjligheter då kraftverken ska byggas. Öresundsbron tog cirka 5 år att bygga och eftersom att detta är en liknande byggprocess så uppskattar vi att det kommer ta ungefär lika lång tid att bygga. Materialen som vi kommer använda oss av till största del är betong och superalledare. Betong är ett väldigt starkt och hållbart byggmaterial som används för att bygga bland annat undervattenstunnlar. Alltså är även hållbart i vatten. Men det är också tåligt mot värme. Därför kommer vi att använda oss av betong för att vårt kraftverk ska bli så starkt och säkert som möjligt. Vi kommer också att använda oss av betong för att bygga rör som superledarna kommer ledas igenom. Superledare använder vi för att leda bort elen. Runt om superledarna finns en isolerande kabel som skyddar superledarna om det skulle bli läckage i den yttre kabeln. Vår miljövänliga lösning kan minska koldioxidutsläppen med en hög siffra. Den kommer även skapa jobb för många under uppbyggnaden. Vi tänker att geotermisk energi kan ersätta de icke-förnybara energikällorna, som till exempel fossila bränslen och kärnkraftverk. Vi vill sälja vårt kraftverk till just USA för att minska deras utsläpp och göra dem till en förebild för andra länder. De icke-förnybara energikällorna släpper ut alldeles för mycket koldioxid. Detta leder till försurning, kraftiga oväder och förstärkt växthuseffekt. Vår värld förstörs långsamt och bristerna blir bara större. Varje år släpper USA ut 840 miljoner ton koldioxid. Det är en fjärdedel av vårt årliga koldioxidutsläpp på vår jord. Och nu är det dags att göra någonting. Vill inte alla här inne ha förbättring? Med vårt kraftverk kommer vi att arbeta för en hållbar utveckling och för att vi alla ska få en säkrare framtid. Vi anser att vår idé är den mest nytänkande lösningen på dagens miljöproblem. Med nya tekniker och nya tankesätt kan vi lösa våra problem och förbättra vår framtid, precis som vi alla vill. Vi är NIC från Killebäcksskolan och med vår undervattensvulkan kommer vi att lösa världens miljöproblem. Tack! Wow. Tack så mycket. Otroligt imponerande och spännande att lyssna på. Hur kändes det att vara först ut i tävlingen då? Ja, jag ser det som en fördel. Vi tyckte alla det kändes bra att vara först ut. Härligt, det är så man ska se det. En fråga till er. Ni har nog det längsta namnet på ett bidrag i hela spänningssökarnas historia, tror jag. Undervattensvulkanenergi räknade jag till 24 bokstäver. Jag räknar rätt. Vem kom på namnet och hur kom ni på det? Det var faktiskt jag.
Jag var i en turnering i Island, eller på Island, och fick reda på att de får mycket el och värme av just vulkaner. Så vi tänkte utvinna det och förbättra det. Mycket smart. Tack. Juryn, vi ska ta och släppa in er för första gången i tävlingen. Är det någon som är redo att vara först ut? Klas? Ja, om jag hörde rätt så var siffran på ett djup 2000 meter ner i havet. Var det rätt? Ja, det stämmer. Hur har ni då tänkt er att man praktiskt genomför byggnationer och kan arbeta med de här processerna? Vi tänker ta användning av metoder som redan finns när man bygger till exempel oljekraftverk eller broar. Och då får företagen lösa det. Mm. Cecilia? Jag kan inte mycket om vulkaner, men jag har en känsla av att de är inte aktiva hela tiden. Eller är de det? Är det så att man har vulkaner som man kan sätta ett sånt på och så kommer hela tiden att levereras? Det finns ju alltid värme i vulkanerna och det är alltid högt tryck ovanför öppningarna. Och det är det som vi kommer ta tillvara på. Det är inte lavan eller något sånt, utan det är värmen från vulkanerna och det höga trycket som finns ovanför. Så ja, det finns där hela tiden. Sylvia? Jag blev lite imponerad över att ni tänker er på Amerika. Det är ju en utmaning som heter duga. Hur går era tankar, den här processen fram? Hur har ni tänkt i det resonemang att ni just har valt, förutom att det är så höga, att man inte lever upp till några, att bidraget till klimatmålen inte är särskilt höga då? Hur tänker ni, hur har ni tänkt där och resonerat där? Förlåt, vi fattar nog inte frågan. Kan du ställa om den? Jo, jag sa det att Amerika, det är ju bekant. Man har inte undertecknat av Parisavtalet till exempel. Och utmaningen att ge sig på Amerika är ju stora. Hur har ni tänkt när det gäller att lansera det här i Amerika? Vi har tänkt att sälja det till privatföretag och sen låta dem få söka statligt tillstånd att bygga i Amerikas vatten. Mm. Helena, någonting där? Hinner jag med en fråga också? Absolut. Jag tycker det här var jättespännande. Tack för en bra presentation. Om vi nu skulle vilja ha det här i Skåne, är det mycket längre eller skulle det kunna funka och dra en lin åt andra hållet? Vilket ställe skulle vara närmast? Den ryggen som går, den går från Island till Sydpolen. Så det finns vulkaner, de är antagligen inte lika nära som de är till USA och Sydamerika, fast det skulle kunna gå. Toppen, tack för det. Har vi någon sista fråga från juryn? Yes, Ola. Jag tyckte det var jättebra att ni ska ge er på företagen i USA istället för administrationen för att sälja in i det. Mycket bra. Jag tänkte fråga om supraledare. För när jag läste om det senast var det ganska dyrt. Hur har det skett någon utveckling på den fronten? Vi ser då att det sker en utveckling varje dag inom all teknik. Och det här är då ingen lösning som vi kanske kan sätta ut direkt nu. Utan detta är då en framtida lösning på våra miljöproblem. Så det är inte en lösning för liksom imorgon utan kanske om några år. Och då ser vi att det har utvecklats tillräckligt mycket. Och priserna har sänkts. Tack så mycket. Selina. Ni pratar att ni kommer att använda betong i bygget. Kommer ni spåra sanden som man använder i betong? För det är en råvara som det är lite brist på idag. Förstår ni frågan? Skulle du kunna omformulera frågan lite grann? Tack. Hur kan ni säkerställa att sanden som kommer att användas i betongen kommer från hållbara gruvor, sandtag eller havsbottnar? Det är antagligen företagen som vi säljer det här projektet till. Vi kan ta ansvar för att de köper från säkra källor. Dock om någon annan vill köpa detta projektet så kan de få göra det och då är det inte vårt ansvar
om var sanden kommer ifrån, tyvärr. Toppen. Tack så mycket, juryn. Killebäcksskolan, ni vill se. Tack så mycket till er. En riktigt stor applåd.